Under förra årets Computex-mässa så visade EVGA upp en väldigt tidig prototyp av deras första gaming-chassi. Det var en ganska ful skapelse och det var det de fick höra från de flesta som besökte deras svit där. Så de gick tillbaka till ritbordet, skrotade hela den designen och skapade någonting helt nytt som kanske skulle särskilja sig lite mer från mängden. Och den visar de upp här på årets CES-mässa istället. Den har det otroliga namnet Gaming Case och det är för att de inte har satt det färdiga namnet ännu. Väldigt stort chassi, lite super full tower-aktigt. Tanken är att få väldigt, väldigt bra luftflöde i huvudkammaren, vilket innebär att man har flyttat allting som lagring och sådär till botten i en egen liten kammare här nere tillsammans med nätaggregatet då. Och samtidigt finns det väldigt mycket utrymme för kabeldragning på baksidan så man ska kunna hålla det helt rent här. Sidopanelen sitter på ett gångjärn. Nu är det här en ganska tidig prototyp fortfarande så allting är tillverkat i plast och det här ska vara metall då i den slutgiltiga. Kan man bara fläka upp sidopanelen och komma åt insidan. Då har man alltså möjlighet att montera fläktar hela vägen här i framkant. Fläktar i toppen och en fläkt i bakkant. Och tanken är att allting ska tvingas upp då mot toppen och blåsas ut här. Det finns plats för väldigt mycket grafikkort, väldigt mycket expansionsplatser. Och tanken är att bygga ett riktigt fett gaming-system inuti det här chassit. Just den här modellen som visas upp här har även en inbyggd fläktkontroller. Här. För det intressanta som vi kan gå in på en gång är att det här är alltså framsidan på chassit. Det ska alltså inte stå som ett vanligt tower-chassit utan man ska ha det stående på skrivbordet på det här sättet. Så är man trångbodd, då kan man helt enkelt glömma det här chassit. Och då innebär det då att man har den här displayen här framme där man kan ändra olika fläkthastigheter. Både på insug och på utblås. Och här har man även lättkomliga USB-kontakter då. Här på den konstiga stora framsidan. Något som är intressant med det här chassit är att det kommer lanseras i 6 olika varianter. Och det kommer inte alls att lanseras en mindre variant utan alla kommer vara så här stora, sådana här groteska mastodontchassin. Och det ska man skilja istället utrustningen som man får med. Insektsmodellen kommer troligtvis inte ha något fönster. Det är inte ens säkert att den kommer ha ett gångjärn då för att öppna upp sidopanelen. Och den kommer heller inte ha den här inbyggda fläktkontrollen med den här displayen här nere. Men den kommer i alla fall börja på ungefär $80 vilket är ett ganska lågt pris för ett chassi av den här storleken. Sen står det att se hur de får till finishen. Den här prototypen är inte jätteimponerande med tanke på hur mycket plast det är i den. Men de säger verkligen att de håller på att fila till det. Få till olika metalldelar. Så det ska se väldigt premium ut när det väl kommer ut. Sen får man tycka vad man vill om såna här mastodontchassin. Marknaden är väl kanske inte jättestort i Sverige. Men det finns väl säkert några stycken som vill klämma in en 4 stycken Titan X i sin burk i alla fall.